Hej och välkomna till en ny video på Fotbollssnack. Idag ska vi prata om de europeiska finalerna där vi har en Champions League-final med Tottenham och Liverpool och en Europa League-final med Arsenal och Chelsea. För första gången någonsin är det fyra lag från ett och samma land och alla lag är från England. Och hur kommer det sig att alla dessa lag är från England? Vad spelar det här för roll för fotbollen i sig och hur kommer det här att fortsätta spegla sig i framtiden? För det första är det ett ganska starkt tecken att fyra lag kommer från en och samma nation i de två största europeiska kupperna då, Champions League som är den allra största. Att det är två lag där från England, bara det är väldigt häpnadsväckande. Men Tottenham och Liverpool har gjort det väldigt bra, de har tagit sig till final och det har hänt förut. Senaste fallet var ju United och Chelsea som möttes i final. Men det är väldigt ovanligt att två lag möts i en Champions League-final från England just. Vi har sett det flera gånger från Spanien. Men som max har Spanien bara haft tre lag från sina länder då i de här finalerna. Då de haft, ja, jag tror det var 2015-16 när Real Madrid mötte Atletico Madrid i final. Samtidigt som Sevilla mötte Liverpool i final. Jag tror det var det året de mötte Liverpool, men Sevilla var i final det året i alla fall. Då hade Spanien tre lag, men att fyra lag kom från samma nation har alltså aldrig hänt. Spansk fotboll har väl, ja men det senaste årtiondet i alla fall sett som, ja men den bästa fotbollen som finns i världen. De största klubbarna har varit där och då framförallt då Real Madrid och Barcelona som verkligen dominerat de här turneringarna. Men Europa League har ju verkligen spanska lag också gjort det bra i de som varit där. Atletico Madrid har vunnit titlar där. Sevilla har gjort det otroligt bra där flera år i rad. Valencia och Villarreal har stuckit upp och gjort bra insatser också. Hur kommer det sig nu att det är massa engelska lag som börjar ta över här? På senare år så är det ju så att Premier League har vuxit mer och mer. Premier League är, ja just nu, är det den största ligan i världen och många anser, jag inkluderat, att det även har blivit den bästa ligan just nu. Tidigare så tycker jag inte Premier League vara det, men i år så har Premier League vuxit och blivit, ja, den bästa ligan tycker jag. Det är en trend som visar att de andra ligorna tappar. De tappar inte bara i nivå utan spelare, övergångar, intresset kring England är så mycket större än de andra ligorna. Och det här påverkar fotbollen i sig och det är ingen slump att det är fyra engelska lag nu i dessa finaler. Klubbar som Bayern München har ju tappat, skulle jag säga, tappat ett visst värde. De har ju alltid ansetts som, ja men, 2, 3, 4 gånger större än de här engelska klubbarna. Men nu kan egentligen de flesta, i alla fall topp 4 klubbarna, skulle idag kunna mäta sig med dagens Bayern München, skulle jag anse. Det är en trend som visar att, ja men, engelska klubbarna håller på att ta över, så är det. Och hur kommer det sig, varför är det ju så då? Det är ju, för, som jag var inne på tidigare, intresset och allt det där. Och allt det resulterar ju i massa pengar till dessa engelska klubbar. Deras ekonomi, deras förutsättningar är ju så pass mycket bättre än exempelvis Bayern München som måste tänka på sin ekonomi mycket mer. Bayern München kanske är ett dåligt exempel. De är en stor klubb, de har ju en viss status och ekonomi de också. Men jämfört med Premier League-klubbarna har de inte alls samma förutsättningar. De engelska lagen har ofta haft svårt ute i Europa. Man har ofta sagt att ja, men när de engelska klubbarna de kommer komma och utmana Champions League. Men de har alltid haft svårt mot de bästa. Men i år är väl det första året där de har verkligen visat att ja, men de är lika bra nu om inte ännu bättre. Alla dessa pengar har nu resulterat i framgång för de engelska klubbarna som tagit sig till final i Champions League och i Europa League. Jag tror att det här är början på en ny era för den engelska fotbollen. Det här kommer fortsätta. De engelska klubbarna kommer ta över Europa-fotbollen. Tidigare var det så att exempelvis klubbar som Liverpool och Tottenham som inte haft sina bästa år innan vår nutid så har de haft väldigt svårt att locka till sig de bästa spelarna. Men nu när de presterar ut i Europa kommer de också kunna, ja, locka till sig de allra bästa spelarna. Det har tagit många år men nu börjar alla pengar som finns i engelsk fotboll resulteras ut på plan alltså. Sen spelar det såklart roll vad man gör med pengarna. Manchester United är ett ganska bra exempel på vad man gör om man, ja, inte tar hand om pengarna eller använder dem på rätt sätt. Ja, då halkar man efter lite. Men Liverpool är ett bra exempel. Liverpool har varit lite som United är nu tidigare. De har haft väldigt jobbigt med övergångar. Lagt mycket pengar på exempel. Det finns bra exempel. Andy Carroll, Christian Benteke. Känns som att, ja, den som styrde United är inne på lite fel spår. För det var lite det som var vändpunkten för Liverpool om vi kom in på det. När Jürgen Klopp kom in till Liverpool, det första han gjorde var ju att, ja men, skrota det här transfersystemet. Det var hans krav för att bli tränare i Liverpool. Att det här transfersystemet som ni har, det här funkar inte. Ni måste ändra på det. Och det gjorde de. De lyssnade på Klopp och det var hans krav för att bli tränare i Liverpool och se om det har funkat för dem. Liverpool är ett bra exempel på det här med pengarna som finns i Premier League. De har ju tagit, de har verkligen använt sig av dessa pengar, investerat i truppen och på så sätt nu byggt upp sig som, ja, en stor klubb ute i Europa också. Samtidigt så är Liverpool ganska
lite sämre exempel, för de har ju ändå sålt Coutinho för 1,5 miljarder eller vad det nu var och investerat de pengarna. Så de har inte splashat sådär jättemycket pengar, de har inte gått sådär jättemycket minus. Och det är det som är ganska intressant, för Tottenham är ju en annan klubb som inte investerat en enda krona den här säsongen. De har ju inte köpt en enda spelare den här säsongen och ändå tagit sig till Champions League-final. Resonemanget att det är ekonomin som gör att de engelska klubbarna har tagit sig så här långt, det blir ju lite tvivelaktigt. Och de två klubbarna som är i final är ju de två klubbarna som inte riktigt gått den vägen, utan de har ju jobbat mer systematiskt. Och Tottenham framförallt, som har tagit upp yngre spelare, utvecklat dem. Pochettino, och som verkligen fått ja, men sätta sin prägel på laget, sin spelidé, inte alls värva så mycket spelare under sin tid här, utan värva billigt, utveckla spelare och låta dem bli världsstjärnor. Tydligaste exemplet är väl ändå Manchester City, som har värvat för så mycket pengar och de har inte mycket försäljningar alls. Och de har ju, ja, lite taskigt att säga, men de har ju, på något sätt har de ändå köpt sig till toppen, måste man säga. De har inte tidigare haft en sån jättestor klubbhistoria, men med deras ägare har de kunnat investera mycket pengar. Med alla pengar som Premier League genererar så har de kunnat investera i sin spelartrupp, gjort den bättre, och nu är de bland de bästa klubbarna i Europa. Men Manchester City är ju inte med i de här finalerna, utan det är ju Chelsea, Arsenal, Tottenham, Liverpool. Och Chelsea, Arsenal, två klubbar som man känner, ja men de är ju inte så här 100% just nu. De har ju sina svackor och problem, men de har ändå tagit sig i Europa League-final. Deras trupper är inte färdigbyggda, men de har haft mycket pengar att investera trupperna i. Men det mest intressanta som jag tror är att i och med Premier Leagues utveckling och status så har ju de bästa tränarna börjat locka sig till Premier League. Det tror jag är den största faktorn till det här. Unai Emery i Arsenal, en utpräglad Europa League-tränare, kanske den bästa Europa League-tränaren då, som alltid visat att han är som bäst där. Sarri, som gjorde det så bra i Italien, valde att ta steget till Chelsea, och Klopp då i Liverpool, Pochettino och Tottenham, så Pep i City, och jag kan fortsätta. De bästa tränarna EU i England just nu. Detta i kombination med att Real Madrid och Bayern München har fallit tillbaks lite. De har ju alltid varit snäppet bättre, alltid, så har det alltid varit. Men i år har de två klubbarna tappat lite. Real Madrid har ju tappat, för de tappar Ronaldo främst då, och de har problem med tränarna och sådär. Bayern München är lite av en generationsväxling, så det har funnits en plats där för klubbar att ja, avancera, och det är det de här engelska klubbarna har gjort. Sen tror jag att när Bayern München och Real Madrid kommer tillbaka till sin standard, så ska ju de vara där uppe. Då ska ju inte exempelvis alla de här engelska lagen ta sig till de här finalerna. Men det är ändå anmärkningsvärt att de gjort det i år. Och om de tar vara på det här momentumet, att de engelska klubbarna fortsätter leverera på det här sättet, då kommer det bli en omväxling. Då kommer de engelska klubbarna växa ännu mer. För världsfotbollen totalt ser jag det här som en risk. Att de engelska klubbarna, de har så mycket bättre förutsättningar än alla andra. Att de kan helt enkelt springa ifrån de andra. Och det här kommer leda till ett missnöje i de andra länderna. De andra storklubbarna som kommer börja kritisera. Och i slutändan kan det här tyvärr, ska jag säga, resultera i att de här, ja, men storklubbarna börjar protestera. De kanske drar sig ur Champions League, kanske snackar ihop sig och skapar en ny superliga där de allra största klubbarna bara får spela. Nu kom jag in på något helt annat, det var inte det den här videon handlade om. Men det är en risk med allt det här faktiskt, att det bildas en ny superliga. Då det engelska lagens dominans när det gäller kapital och allt det där faktiskt tvingar de större klubbarna, eller får dem att inse att det är deras chans att fortsätta vara storklubbar. Då tänker jag på Barcelona, Bayern München, Real Madrid, Juventus och Inter Milan. Intresset kring de ligorna är ju inte alls likadant som Premier League. Sen är det också stor cred i Premier League att, ja men nu äntligen efter flera år, för deras skull då, så har de tagit vara på deras förutsättningar, de pengarna som de har, och ja, lyckas nu konkurrera på den högsta scenen. Jag tror att vi håller på att se ett skifte i dominansen i världsfotbollen, där de engelska klubbarna kommer börja ta mer och mer plats. Det är väldigt anmärkningsvärt att det är fyra engelska klubbar i finalerna. Jag kan tycka att det är ganska häftigt, men samtidigt så är det lite läskigt också, för det finns en risk att engelska klubbarna kan rycka ifrån, vilket de har faktiskt förutsättningar att göra. Och ja, men Premier League har en annan maktställning, de är på en helt annan nivå just nu, och det ska bli intressant hur framtiden utvecklar sig. Men det var alltså det för den här videon. Lämna gärna en gilla-markering på denna video. Lämna gärna en kommentar med dina åsikter kring det här ämnet också. Det är fyra engelska klubbar i finalerna i Europa League och Champions League. Vad tänker ni kring det? Det är alltså första gången en nation har fyra lag i dessa finaler. Så ni får gärna även prenumerera på kanalen om ni är nya. Så ses vi såklart i nästa video.